Du beskriver en følelse av å være en slags passasjer eller en tilskuer I ditt eget liv. Så du har hittat dem nu? Ser du mig? Thank you.
eksisterar inte. Nej, du är inte jag. Du är inte jag. Så planen din fungerte? Du skremte henne vekk? Ja. Vi träffas stort sett bara i drömmarna. Ja, det var vel det du ville oppnå, var det ikke?